Förlåtelse. Så ska ni lika av den och gör det till min åminnelse.
Trons mysterium, din död förkunnar vi, din uppståndelse känner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Vi firar inför dig, helige Fader, åminnelsen av din Sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd, och vi väntar hans återkomst i härlighet. Gör oss till ett i kärleken så att vi kan vara Kristus i världen. Uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla människor. Din är all ära och härlighet, med din enda son och den helige Ande, från evighet till evighet. Amen. Låt oss nu be som Jesus Kristus själv har lärt oss. Fader vår som är i himlen, heliga far ditt namn, till dig kommer ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi fast i många, en enda kropp. Vi alla har vi del av Kristi samma. Herrens frid vare med er. Thank you.
Thank you.
Vi har tagit emot Kristi kropp och blod. Han bevarar oss i evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Herre, låt oss finna styrka för kropp och själ i detta sakrament. Och hjälp oss att bekänna dig, Fader, Son och Ande. Du som lever och råder i evighet. Amen. Thank you.
så vill vi säga ett mycket varmt tack till Yvonne, till Bert och till Ingmar som gästar oss i vår församling idag. Jan Arvid ville förnya gudstjänstlivet. Han ville fördjupa det. Han ville få oss att bli mer berörda utav evangeliet i Jesusa. Och jag vet inte idag, det blev vi sist också när jag fick vara med om den här gudstjänsten i mässan i Anderstorp. Tack för upplevelsen också denna eftermiddag. Tack alla duktiga körmedlemmar och till våra duktiga körledare. Tack så mycket. Och till er allihopa, välkomna tillbaka.